Här får vi då Jamie får nu ta del av Davids första rätt. Den här fantastiska kungskrabban och hälleflundran. Sotad hälleflundra, smörstek, kungskrabba, chili, ingefära, fänkålskräm, misobuljong. Kommer nog misobuljongen, tror jag, va? Ja. Pölök och korianderolja. Så första rätten kommer vi att smaka själva och prata om smakerna. Och andra rätten kommer då David själv i det här fallet presentera för oss. Och sen pratar vi med David och han får förklara hur han tänkte, hur han kom fram till rätten. Frågan nu är om vi ska vänta på en buljong. Den kommer där. Så att vi vill ju inte äta den på felaktigt sätt. Vi har fått reprimander för. Det var för att du bara vill ha såsen. Nu är det så här, för att vi ska få det väldigt helhet i smakandet, så äter jag och Marie lite grann här nu. Så vill vi även att Johan ska få ta del av detta. Så att jag får inte göra som jag brukar, att jag bara hugger in. Men jag ska vänta på den lilla miso-buljongen som säkert dyker upp. Så nu kommer ni få se då att... Tack så mycket. Går man på då, riktigt, utan att skämmas. Här i mitten av hans tallrik så är det i botten, för jag var ju lite hyad och smakade så glad. Det är en fänkålskräm. Kör på! Alla ni som tittar på detta nu ska veta att på de här få timmarna, alltså 4 timmar, att presentera sån här fantastisk mat är inte lätt. Då har nu alltså David bara 45 minuter kvar sen ska presentera en lika stor mängd tallrikar och mat och rådjur. Han ska fram och transgera också, så det blir väldigt spännande. Ja, bara... smaka. Förlåt. Jag har inte rutin på det här. Nej, vi har ju inte gjort det så många gånger. Galet god krabbar, va? Ingefära. Väldigt fint tillagad. Jag måste gå in i receptet. Det är nämligen så att vi har det med innetemperaturerna som är det intressanta. 46 grader, pratar vi det? På hälleflundran? Nej. Är det du på krabban nu? Ja, krabban. Det här är då... Vad bra drag. 34 grader. 34 grader, det är så otroligt lågt. Så pratar man lite old school matlagning så skulle man aldrig servera en fisk som var 34 grader. Men i det här fallet är det perfekt tillagat. Om man tittar så här så ser man hur fisken faller så här. Jag vet att han har lagt den i en lag med vad heter det? Miso. Mm. Det är väldigt höga smaker. Supergott. Det viktiga är att man får med alla delarna. Och väldigt blommig. Här kommer de här blommorna in. Härlig mat. Jag har lokaliserat dem. Det blir en 16 rätters lunch idag. Det blir trevligt. Jobbigt, någon måste göra det. David har alltså gjort en fantastisk bra hälleflundrarätt. Vi kommer få ta del av massa god mat idag. Det finns inga rätter som serveras i det här sammanhanget som är halvdana. Det är hög nivå. Det är bästa maten man kan tänka sig. Vi måste...